Hallå allihopa, då hittar jag att man kan köra sån här Codcaster i... Oj, nu blir det screensaver här. I Codcaster mode grej här. Så jag testar, jag har suttit och pillat lite med configgen och... tillbaks till players här, man kan välja vem man följer. Vi följer Nyko Days tycker jag, sen tillbaks hit, sen så... Hur... Oj, jävlar, nu följer jag tillbaks. Hur var det man fick upp den då? We got the bomb. Där fick jag upp den. Är det så när man kör så? Ja, okej. Så här kan vi se hur spelarna rör sig. Jag sticker ut i mitten och kollar läget här. Kollar de klassiska ställena. Sticker upp och nu är det i ett mode. Det här var helt sjukt för mig. Jag hörde inte han ens skjuta på mig. Jag dog så fort jag såg honom så dog jag. Och det var någonting då. Det är fal blandat med... Oj, nu får jag byta till... En av dem som ni ser där. Vi kan köra den här minimappen så ni ser. Min teammate går ner och plantar på B där så länge. Utility mode. Visar ju det som hände egentligen då. Men på min skärm. Så, det var inte så när jag spelar matchen. Men här får ni se något. Lite. Disrespectful. Vad är detta? De ska Hong, de ska troll. Ja, lite teabagging här. Lite teabagging som vi gör här. Det var ju så. Och så diffusar de. Det är jävligt schysst här för när man spelar in en... jag spelar inte in detta med min PVR. Men... Theatermode suger, det är så som du såg. Man får byta gubbe och sådana saker. Så codcasting var helt perfekt. För det... Och det var runda 1 och jag antar att de visar någon killcam här nu då som search det är därför en jävla paus. Nu går vi tillbaks till mig igen. Ja, det var ju inte en bra början där om mig. Och det här var inte en jättegrym match men det var ganska kul för att ni såg där hur de betedde sig i början där. Och då försöker jag skjuta tillbaks med honom men fick vara lite ödmjuk. Kan vi kolla vad resten av... teammatesen, hur de sätter upp. 2 i grandma. Jag sticker runt på A, det är en på staty som tittar mot mitt håll här. Jag tar det väldigt försiktigt, hoppar till i skydd. Och jag ser ju inte han riktigt där vid statyn. Och det är ju någon som skjuter på mig. Jag skjuter bara tillbaka mot muscle flashen typ. Så ja, nej, det var så här får vi göra. Så. Det här tycker jag är nästan roligast när jag gör så här när man sitter och kollar på e-sportgrejer. Det är så upp minimappen här. Så ni ser att jag har en duell där i bomb down. Vad händer i mitten? Vi följer med här efter. Ja, jag vet fan. Vi hade kunnat byta point of view och grejer. Men jag lever här och... jag kollar back alley. Som ni ser så är jag helt fel ute. Och där har vi en. Vad mang där? Döda honom. Och får ihjäl honom där. Så... då blev det 1-1. Min teammate höll sig vid liv i mitten. Så nu märker sig han. Natural talent för de här grejerna. Och den här killcammen då visas ju inte. Vilket, ja, det som hände. Första gången jag sitter med detta så... Det finns kanske något sätt att... spola fram eller någonting eller spola tillbaks bandet och köra sån här fejkad killcam. Nu sticker jag upp till paketen här och med en gång så kommer en person som jag skjuter. Och det är ju sånt gillar man och då hoppar den här lille sketungen som skulle hålla på droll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 
skit för han tyckte inte det var så kul. Det var bara roligt i en runda. Och så är det nu, det är 4 mot 3 då. Men de andra bjuder upp till fight verkligen, och det är Search and Destroy, kanske den enda team game moden där det går att köra 3 mot 2. Nu söker jag. 3 mot 2 3 mot 4, 2 mot 4 eller till och med 1 mot 4. Det är, ja, det är väl en stretch då, men här ser ni mig, jag tar bomben. Kolla, de brukar sitta där och campa. Är lite för ivrig. Jag borde kollat in i kebabkiosken där, vad man kallar det, skärken. För där satt han. Men jag kollade på ett ställe jag kom på där. Nästa gång så kommer jag hamna i samma situation.
så kommer jag säkert kolla den gula eller kebaben eller slakteriet eller köttaffären eller whatever det är nu det är där. Jag tycker om att kalla den för gul, för det är en gul byggnad. Jag är så trött så jag håller på att trilla av stolen här faktiskt. Så vi följer med här igen. Som ni ser där, 2-1 till motståndarlaget. Och där får våran sniper first blood, så nu är det faktiskt 4-2. Och sticker upp här, så ser vi en har satt upp på statyn igen och en borta vid paket. Så jag sticker vidare och är lite för nojig här kan jag säga, men man vet ju inte, jag har inte den här blicken i spelet, men förhoppningsvis i framtiden kommer jag få mycket bättre blick för sånt här. Och nu ska kolla här igen. Ja, nu är det, japp, där är det fight. Och Cop 40 är ju så kraftfull, så där ska jag ju bara vinna. Och om inte han har någon shotgun eller någonting, vilket man inte kör med på standoff, kan jag inte tänka mig varför skulle man göra det. Där har vi våran mate håller på och flankar. Då börjar jag ana ugglor, eller vad heter det? Whatever. Jag börjar ana att det är någon som kommer på flanken här. Så nu vänder jag om, ganska bra timing. Sätter en burst till honom. Och han får ihjäl 2 av mina teammates. Men nu kommer min sista min tredje teammate. Vi var ju 4-2. Så även om han gjorde bra ifrån sig, så räckte det inte helt och hållet. Utan, skriv gärna i kommentarerna, vad tyckte ni om det här? Det här var ganska kul att sitta med de här kontrollerna här. Och jag är inte så mycket för att sitta och hype upp skit som redan hänt. Det skulle vara mycket mer hype att kommentera live såklart. Men, och här gör jag faktiskt en grej som jag är ganska stolt över. Här så checkar jag faktiskt här, jag har aldrig gjort detta innan. Och då väntar jag in de här. Get some! Och jag bara, jag behövde ladda om, jag försökte ta mig därifrån. På min skärm i matchen så, men vi vann ronden. På min skärm i matchen så hann jag faktiskt runt till muren där. Men på IT-mode så ser man att jag hinner inte ens ta mig 1 mm från där jag ligger. Så, oj, pausar jag här eller vad hände? Ja, det var en lång killcam bara. Så vi sticker upp i ledningen här, 3-2. Vi fortsätter följa mig, kan kolla här. Här kan vi se hur folk rör sig i början. De springer in i mitten. Allihopa, en upp på övervåningen, en ute mitt i courtyard och det är en jävla action här. Nu ligger de med smoke, så jag ser inte ett skit. De är fortfarande i mitten och en sticker längst bak i rummet där över undervåningen tror jag. Och jag vet ju bara att de är här någonstans, så jag försöker hålla koll så gott det går. Men börjar ana ugglor i mossen, är det så man säger kanske? Så jag vill helt enkelt sticker och lägger mig här på A. Och där kommer han, den lille fulingen. Och där fick han en liten surprise när jag låg där och campade i gräset. Men det första där när jag hoppade upp på bilen och kollade läget där och såg dem komma rushandes i Broken där, eller L-Wall eller vad man väljer att kalla den muren. Det är en sån grej som jag gjorde för första gången i den här matchen. Så man ser att jag börjar bli bättre på de här grejerna. Så en gammal hund kan lära sig sitta. Och ni som tycker kanske det ser så svårt ut det här. Det finns ju ingenting man inte kan lära sig faktiskt. Så jag uppmuntrar verkligen folk att försöka sig på League Play. Och nu ska vi se här. Så jag försöker vänta in dem här. Det är en uppe i green och han skjuter min polare och jag försöker... Jag ska ta dig. Och här får han pang. Och då är det jag mot 2 pers. 1-2. En ställe står vid staty. Och en står vid vägg. Och jag taggar honom rejält. Sticker ut här, byter vapen. Jag tänker inte ens på att ladda om. Kolla hörnerna så att han inte... Och där kommer han hoppandes. Wow, jag får cap 40, that cap 40. Och försöker då ladda om. Jag har fortfarande inte laddat om min M8 här. Och min bombe ligger precis här vid pansarvagnen. Jag tar den, blir skjuten på, hoppar och blir skjuten i ryggen där. Nu tror jag att jag blir skjuten runt hörnet. Men på killcamen så ser man att han satt i fönstret där uppe på andra våningen. Så när jag hoppar runt hörnet då får han faktiskt in den sista skottet som dödar mig. Hade jag gått runt hörnet och lagt mig ner så hade han antagligen inte dött där. Så, men det är så att man inte vet när det är någon som skjuter i ryggen. Då vill man bara GTFO och man tänker inte så mycket på
Om jag inte vet att han är ovanför mig. Nu trodde jag han bara var bakom mig och inte visste liksom inte vilken vilket synfält han hade. Nu kollar vi minimappen igen. Då ser vi här att de drar back alley och sticker in i Grandmas. Min teammate får faktiskt ihjäl en där, så det är en kvar. Och vi då täcker upp i back alley. Han sprang tillbaka till bensin. Där dör min teammate i mid wood. Ja, brun, brown. Det är ju inte trä då. Och här. Ja, M8 mot fal. Vad kan man säga? Jag försöker ta en duell där. M8 mot fal. Och jag sätter en burst. Och han sätter sina två skott på mig. Eller tre skott. Och det är därför man ska ha ett bra triggerfinger och köra med fal. För ni är faktiskt vassare på de här lägena. Helt klart. Så går vi tillbaka till den här lilla mappen. Eller vi kan göra så här faktiskt. För att se the route i början folk tar. Den här gången så sticker jag. Ja, jag kör den här gamla scenen här. Ja, det är min standard. Där nu möts folk i L-wall. När de sprang om varandra i L-wall. Och ja, just det. Det kanske är det som fintar mig lite. För att min teammate, jag trodde, ja, jag visste inte att han skulle komma springande så där, för min teammate sprang förbi där. Eller något sånt där. Jag tror det för att jag blir skjuten på från något håll. Sen så springer jag därifrån. Helt enkelt. Och blir skjuten i ryggen när jag är på väg därifrån. Jag tror att jag är helt safe när jag gör detta. Jag visste inte att det skulle springa någon jävla dåre med SMG där. Men det är det som gör det här Search and Destroy så spännande. Och ja, de här folket vi möter, de vill ju vinna fast de bara är tre pers då. Och de har ju en bra chans också att göra det. Så nu campar han topp. Vi tar och följer honom. Och så ser vi hur det går för honom här nu. Vi behöver ju planta vårt lag. Han behöver försvara. Där ser han en. Får in ett fälskott. Där failade triggerfingret lite. Och där blir han quickscopad av våran sniper. Så. Tyvärr ingen killcam då. Men det var en quickscope kan jag säga eftersom jag såg skiten live. Och nu leder vi med 5-4. Och det är ju himla gött det är för de där teabaggande idioterna i början. De fick vad de förtjänar här. Man ska inte hålla på och kaxa förrän matchen är slut. Det är det som är sensmoralen här nu då. Och sen den andra fegisen hoppar ur. Han kanske inte hoppar ur. Han kanske får disconnect och blir jätteförbannad. Jag vet inte. Men nu eftersom han teabaggar så låtsas vi som att han hoppar ur här. Får den första med kapen. En är kvar i spawn. Han är lite ledsen och kinkig nu då. Och en är mid. I top brown. Top wood. Bottom wood. Whatever. Ja. Så nu är det 3-1. Och nu gör jag ännu en sån här lite mer avancerad grej. Jag tänkte inte säga vad det är, men ni får kolla på detta. Jag tyckte det var jag har aldrig gjort detta innan. Det är det första gången jag gör detta, men det är också en sån här grej att man har kollat på streams och annat och kolla här, vet du. Time's almost up. Är det inte ett litet huvud där borta? Plank! En god headshot på den. Skriv kommentarerna vad tyckte ni om detta. Det här codcasting style theater mode grej. Det var ju helt perfekt för mig eftersom jag inte spelade in det live. Utan kunde gå nu i theater mode och göra det lite roligare än det hade varit annars. Ja. Skriv vad ni tyckte. Och vill ni inte se det mer så skriv gärna det. Ha det gött.